Välkommen till Sankt Jakobs kyrka vid Kungsträdgården mitt i Stockholm. Här samlas nu gästerna till begravningsgudstjänsten för Stickan Andersson. Och man kan rätt säkert säga att det är en legend som ska vigas till den sista vilan. Han skrev mer än 3000 låttexter. Han var på Svensktoppen med 117 låtar. Och han var mannen bakom ABBA, musikfabriken som sålde 240 miljoner skivor under 10 år. Och han ligger också bakom Polarpriset som delas ut i maj varje år med kungaparet på plats. Så det är inte så lätt att snabbt beskriva den här mannen och hans gärning, men en musikalisk tornado kanske. Stickan Andersson avled den 12 september och hans begravning blir en ljus högtid med mycket musik och med många framstående och välkända sångare, musiker, artister och upphovsmän bland gästerna. Stickan Andersson var ju musik. Och programmet här i Jakobs kyrka bär Stickans eget märke. Hans familj och ledningen för Polarpriset har tillsammans med Bengt Arne Wallin komponerat det musikaliska innehållet i begravningsgudstjänsten, som ju börjar klockan 15. Prästen heter Åke Bonnier. Jag ska strax berätta mer om vad som kommer att ske under högtiden här inne. Många av gästerna har redan kommit, som ni ser. Och det är många prominenta och välkända gäster som kommer att vara med och ta ett sista farväl av musikförläggaren Stickan Andersson. Här är det Björn Ulvaeus med hustru och Benny Andersson och Mona Nörklitt. Alltså ena halvan av ABBA som anländer till Jakobs kyrka. Och det är ju nästan självklart att ABBA kommer att vara här. Stickan Andersson har ju till och med kallats för den femte medlemmen i ABBA. Man kan också undra om någon av dem som har fått motta Polarpriset kommer att hedra Stickan med sin närvaro här. Det är ett pris som har delats ut sedan 1992. Ja, en av Polarpristagarna är ju med helt säkert, Erik Eriksson. Sveriges Mr. Körsång, han är ju här med sin kammarkör. De har redan inlett sitt musicerande med samlingsmusik. Först var det ett svenskt stycke, Jordens oro viker, med musik av Ludvig Norman och text av Johan Olof Wallin. Och det andra körverket medan gästerna samlas här är av Gabriel Fauré. In Paradisum heter det stycket. Erik Erikssons kammarkör kommer att framföra ytterligare ett stycke när själva begravningsgudstjänsten har inletts. Det blir då tillsammans med organisten Anders Bondeman. Jesu bleibet meine Freude av Johann Sebastian Bach kommer ni att få höra då. Det är ju kantat nummer 147. Ska vi se lite mer på några av gästerna som har kommit för att ta ett sista farväl av Stickan Andersson. Ja, de flesta har faktiskt varit väldigt punktliga. Det här är alltså Jakobs torg och klockan är 3:06, så att här ser det väldigt lugnt ut. Kyrkan då? Ja, det här är inte familjen Anderssons hemmakyrka. Det är istället Oskars kyrka på Östermalm. Inte långt från Djurgården där ju familjen bodde i många år. Men den kyrkan renoveras just nu och då tyckte familjen att Sankt Jakobs kyrka var ett bra val. Den ligger centralt, den är vacker och den är stor. Sankt Jakobs kyrka har ju en ganska järv färg exteriört, klarröd närmast. Och den färgen fick den vid den senaste renoveringen för knappt 30 år sedan. Men det lär vara samma färg som den hade på 1600-talet. Och den som gillar att hitta symbolik i saker och ting kan ju konstatera att den är granne både till operan här vid Gustav Adolfs torg och därmed också med Café Opera, som ju har varit något av populärmusikens och artist-Sveriges vattenhål, framförallt på 80-talet.
Kyrkan är alltså från 1600-talet, men bygget höll på så länge att den bär spår av två olika byggstilar. Den som kan ämnet hittar både sen gotik och renässans i Jakobs kyrka. Att kyrkan har tre skepp, det är ett tecken på det gotiska. Att den har ett utmärkande torn i mitten, det hör till renässansinflytandet. De vackra höga valven är typiska för Jakobs kyrka. Valv som vilar på massiva sandstenspelare. Kyrkan har förändrats flera gånger, bland annat efter en brand 1723. Predikstolen är från 1828. Den är förgylld, som ni ser. Och den bär vackra reliefer. Och de symboliserar dopet, nattvarden, budorden och evangeliet. Och det finns en mängd imponerande adelsvapen runt kyrkans väggar. Det var så att adelsmän begravdes här under 1600- och 1700-talen. Ja, de artister och musikanter som kommer att framträda under begravningen är, förutom kammarkören och Erik Eriksson, Lisa Nilsson, Ann-Louise Hansson, Barbro Svensson, Lasse Lönndahl, Siw Malmkvist, Svante Turesson, Magnus Lindgren, Rune Gustafsson, Kjell Öhman, Dan Berglund och Henrik Jansson. Lisa Nilsson kommer att sjunga en låt som har Stickan Anderssons text, Gröna små äpplen, med musik av Bobby Russell. Och den rutinerade kvintetten med Ann-Louise Hansson, Lillbabs, Lasse Lönndahl, Siw Malmkvist och Svante Turesson sjunger Vackra sagor är så korta. Också med text av Stickan Andersson förstås. Hans egen favoritlåt lär ha varit Stardust av Hoagy Carmichael. Den framförs i slutet av begravningsgudstjänsten som börjar alldeles strax. Magnus Lindgren på saxofon och Rune Gustafsson på gitarr. Och den låten kan man nog säga att Stickan själv har beställt. Det här standaret här bakom kistan, det är stallbrödernas. Stickan var stallbroder och kommer också att ta farväl av honom idag. Jag kallar Stardust för en låt, och jag tror faktiskt att det är rätt att säga just låt och ingenting annat. Låtar var små konstverk i den gamle folkskollärarens och musikförläggarens värld. Klockringningen säger oss att det började tid för familjen att gå in i kyrkan och inta sina platser. Och officiant under den här begravningsgudstjänsten är alltså komminister Åke Bonnier. Thank you.
Och nu får vi höra Lisa Nilsson sjunga Gröna små äpplen. En översättning som Stickan Andersson har gjort och som han själv tyckte mycket om. Musikerna är Kjell Öhman på klaviatur, Dan Berglund på bas och Henrik Jansson gitarr. Innan jag är riktigt vaken står han lutad över sängen, säger hej. Och så dricker vi vårt kaffe innan barnen går till skolan, och jag månat mig. Och han tar min hand och kramar den, skrattar när han ser hur trött jag är. Och så ler han då han kysser mig till avsked innan det till jobbet bär. Om det inte kärlek är, då vet jag bara det. Gröna små äpplen, det finns inga hav, det finns inga öar i så fall. Då leker inga barn ta fatt, då finns det inga glada skratt, då är solen kall. Gud gjorde ej gröna små äpplen, det finns inga berg, det finns inga sjöar, tro mig på mitt ord. Det är kärlek så, då finns det ingen sån att få på denna jord. Jag ringer till hans jobb ibland och vet att han har bråttom. Säg, kan du slita dig ifrån en stund och äta en bit mat? Jag är sen förstås, men han väntar tåligt leende och säger överseende, jag känner dig. Om det inte kärlek är, så vet jag bara. Små äpplen, det finns inga hav, det finns inga öar i så fall. Då finns det ingen New York smog och heller ingen London fog, då är solen kall. Gud gjorde ej gröna små äpplen, det finns inga berg, det finns inga sjöar, tro mig på mitt ord. Om inte det är kärlek så, då finns det ingen sån att få på denna jord. Gud gjorde ej gröna små äpplen, det finns inga berg, det finns inga sjöar, tro mig på mitt ord. Om inte det är kärlek så, då finns det ingen sån att få på denna jord. Vi är samlade för att ta avsked av Stickan Andersson och för att överlämna honom i Guds händer.
Och vi får fortsätta den här stunden tillsammans med att sjunga psalm 202. Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Poeten Bo Sättelind skriver: Den vi älskar bär oss genom mörkret, genom sorgen, genom livets natt och tomhet, genom tvivlet. Därför fruktar vi ej längre döden, inte dödens skugga, inte ljuset bortom döden. Ty att dö är som att barnet födas, lika smärtsamt, lika ljuvligt kanske, ingen vet, som inte riktigt känner någon längtan, något annat liv. Lika självklart som vi alla föddes, skall vi alla en gång födas åter, skall vi stå som barnet framför porten till det ofattbaras verklighet. De orden är sköna att stanna upp vid då vi samlats här idag kring Stickan Andersson. Samlats för att ge uttryck åt sorg och saknad, men också samlats för att minnas. Det har skrivits mycket om Stickan, om hans genialitet som textskrivare, om hans engagemang i Abbas och andra stora artisters framgångar, om Polarpriset. När jag träffar dig, Gudrun, och er, Marie och Lasse, och när jag talar med dig, Anders, så fick jag en glimt av Stickan som make och pappa, och delvis som arbetskamrat. Ni berättade om Stickan som var en allmänbildad och språkintresserad folkskollärare. Som var sparsam och inte ville kasta saker i onödan.
som hade ett genuint musikintresse redan från tidiga tonår då han köpte sin första gitarr. Jag fick mera formuleringar möta Stickan som var en naturvän och som tyckte om att vara ute på Viggö i skärgården. Som tyckte om att idrotta på olika sätt. Som gillade husmanskost och korsord. Alla ni som kommit hit idag har era minnen av Stickan. Minnen från hemmet på Djurgården och på Östermalm. Minnen från musikens värld med texter och kontrakt. Minnen från samtal och diskussioner. Ni minns Stickan som startade Sweden Music. Som skrev ett oräkneligt antal texter som hamnade på ledande plats på svensktoppen. Som slog igenom utomlands, inte minst med Waterloo-texten. Och som så småningom fick internationellt pris som trendsetter. Som var driven på det viset att han ofta såg framåt och hade svårt att njuta av det som varit. Ni minns Stickan som gärna ville bli en legend och blev det. Men ni minns också Stickan som hade humor och som var mycket engagerad i sin familj på olika sätt. Som var generös, mänsklig och varm. Samtidigt som han hade en kort stubin. Blev han arg så blev han rejält arg. Men det gick fort över har jag förstått. Ni minns också Stickan som var jordnära och klarsynt. Som siktade mot månen och som också nådde dit. Och kanske var det ett av problemen för honom. Han fick sina drömmar uppfyllda och drömmarna tog slut. Stickan blev med tiden, fick jag veta, fysiskt svagare. Kroppen blev till slut ett fängelse och han ville dö. Så småningom orkade inte hjärtat längre. Och han fick så möta det ofattbaras verklighet. Stickan lever nu vidare hos oss alla genom sina texter, genom Polarpriset, men också genom era minnen, genom er kärlek till honom. Så minns Stickan. Tala om honom tillsammans. Minns honom tillsammans. Låt kärleken till honom fortsätta att leva. Det tror jag kan vara ett stöd i sorgen och saknaden. Stickan har dött. För många är döden så svår att tala om. Den är nästan tabu. Kanske beror det på en rädsla för det okända. Vi vet vad det är att leva, men vi vet inte vad det är att dö. Många talar om döden som slutet. Att när hjärtat slutat att slå eller när hjärnan slutat att sända signaler, ja då är det inget mer. Då blir man bara ännu mer en del av det ekologiska systemet. Jord blir du åter. Men för mig är inte detta hela sanningen. Den kristna tron talar om en fortsättning bortom allt. En fortsättning som vi egentligen inte har ord för, utan bara kan nalkas i lite fyrkantiga bilder. För det handlar ju om det ofattbaras verklighet. Idag kommer jag att teckna korstecknet över Stickans kista och över er. För många har korstecknet kommit att bli just ett dödstecken. Ett tecken man sätter framför bland annat dödsdatum. Men korset är inget dödstecken utan ett trotsigt livstecken som vill påminna oss om att det finns en fortsättning bortom tidens och rummets begränsning. En fortsättning som inte handlar om då och inte sedan utan bara om Guds eviga nu. Det ofattbaras
verklighet. Korset, livets tecken, vittnar. Det finns en fortsättning mot alla odds. Aposteln Paulus, han skriver om just detta i sina underbara ord i Romarbrevet. Ty jag är viss om att varken död eller liv, varken änglar eller andemakter, varken något som finns eller något som kommer, varken krafter i höjden eller krafter i djupet eller något annat i skapelsen ska kunna skilja oss från Guds kärlek i Kristus Jesus, vår Herre. När vi är samlade kring stickan så påminns vi också om våra egna liv. Ofta fyller vi våra agendor med tusen och en engagemang. Eller så har vi inte så mycket att göra. Och bägge sakerna kan stressa oss. Jag menar att vi behöver stunder när vi får stanna upp. Stanna upp och fundera över vad vi gör av vårt liv. Stanna upp så att inte livet blir det som pågår medan vi sysslar med något annat. Kanske behöver vi stunder som denna, som en sorts refug mitt i tillvarons ström. En refug där vi får ställa frågor till oss själva. Lever jag? Vad ska jag göra med mitt liv? Ni känner alla till uttrycket, idag är första dagen på resten av ditt liv. Hur lever vi resten av vårt liv? Jesus var en man som kunde konsten att leva. Och han har visat oss på livet med stort L. Han påminner oss om det allra viktigaste budet, som var hans eget bud. Han säger i Johannesevangeliet, ett nytt bud ger jag er, att ni ska älska varandra. Alla ska förstå att ni är mina lärjungar om ni visar varandra kärlek. Det handlar om en livsutmaning och en livsinriktning som Jesus ger oss. Att älska. Att våga ge upp något för någon annan. Att ta första steget även där det kan kännas motigt. Att se det goda, Gud själv, också i den man kan ha svårt för. Och det är verkligen inte lätt. Men det får vara vår utmaning. Och vi får börja om och om och om igen. För jag vill påstå att just det handlar om att leva som människa i ordets allra sannaste bemärkelse. Bo Zetterlind skriver om detta i sin dikt Tänd ljus. Låt inte ett mörker hindra dig att söka ljuset. Och när du funnit det, låt andra se, pröva, övertyga sig. Vill du att ljus ska leva, tänd då hos andra samma längtan. Tänd frimodighetens ljus i rädslans mörker. Tänd rättens ljus i korruptionens mörker. Tänd frihetens ljus i ofrihetens mörker. Tänd trons ljus i förnekelsens mörker. Tänd hoppets ljus i förtvivlans mörker. Tänd kärlekens ljus i dödens mörker. Tänd ljus. Idag firar vi begravningsgudstjänst med Stickan Andersson i centrum. Han har gått före oss över dödens tröskel och fått möta det ofattbaras verklighet. Vi som får fortsätta att leva vår stund på jorden får åter och som trösterika och kraftgivande ord till oss från levande Gud lyssna till aposteln Paulus när han skriver, ty jag är viss om att varken död eller liv, varken änglar eller andemakter, varken något som finns eller något som kommer, varken krafter i höjden eller krafter i djupet
eller något annat i skapelsen ska kunna skilja oss från Guds kärlek i Kristus Jesus, vår Herre. Låt oss be tillsammans. Gud, du vet vad som fyller våra hjärtan när vi nu är församlade kring stickan. Tack för den nåd och barmhärtighet som du bevisade honom under livet. Tack också för den godhet och glädje som du genom honom lät komma andra till del. Ge oss nu stillhet så att vi i vår sorg kan känna din närhet. Gud, vi ber att han alltid ska få vara hos dig. Att du ska ge honom liv av ditt liv. Led oss så alla tryggt genom mörker och fara hem till dina boningar. Amen. Gud vår Fader, vi överlämnar Stig Erik Leopold Andersson i dina händer. Du gav honom livet. Tag emot honom i din frid och giv honom för Jesu Kristi skull en glädjerik uppståndelse. Herre Gud, Fader i himmelen, Herre Guds son, världens frälsare, Herre Gud, du helige ande, förbarma dig över oss. I dödens stund på den yttersta dagen, hjälp oss, milde Herre Gud. Amen. Varsågod och sitt. I Bibeln står det skrivet mycket om detta med livet och döden och tryggheten hos Gud mitt i allt. Jag skulle vilja läsa några bibelord som ni kan bära vidare i era hjärtan. Och det första är hämtat ifrån Saltarens 103 psalm, där psalmisten skriver: En människas dagar är som gräset. Hon blomstrar som ett blomster på marken. När vinden går över det, då är det inte mer, och dess plats vet inte mer av det. Men Herrens nåd varar från evighet till evighet över dem som fruktar honom. Aposteln Paulus skriver i första Thessalonikerbrevet: Vi vill att ni ska veta hur det går med dem som avlider, så att ni inte behöver sörja som de andra, de som inte har något hopp. Om Jesus har dött och uppstått, vilket vi tror, då ska Gud också genom Jesus föra till sig de avlidna tillsammans med honom. Och Jesus själv skriver i Matteusevangeliet: Jag prisar dig, Fader, himlens och jordens Herre, för att du har dolt detta för de lärda och kloka och uppenbarat det för dem som är som barn. Ja, Fader, så har du bestämt. Allt har min Fader anförtrott åt mig. Och ingen känner sonen utom Fadern. Och ingen känner Fadern utom sonen. Och den som sonen vill uppenbara honom för. Kom till mig, alla ni som är tyngda av bördor. Jag ska skänka er vila. Ta på er mitt ok och lär av mig som har ett milt och ödmjukt hjärta. Så ska ni finna vila för er själ. Mitt ok är skonsamt och min börda är lätt. Och efter prästen Åke Bonnier får vi nu höra ännu en komposition med text av Stickan Andersson. Vackra sagor är så korta. Allt för mig.
era sagor är så korta, alltid är så. Och en dag så är han borta, den vi trodde på. Att sagan tagit slut. Gjort är gjort, han är borta nu. Jag har inte fattat än att jag måste ensam gå. Du var Låt oss be tillsammans. Gud, vi tackar dig för livet som du ger oss. Det är fyllt av arbete och ansvar, sorg och glädje. Idag tackar vi dig för Stickan Andersson, för vad han fick ge och ta emot. Hjälp oss i vår sorg och lär oss att leva för det levande den tid vi har kvar. Tack för det eviga livet som kan ge ljus och glädje över våra dagar och år redan här på jorden. Gud, vi tackar dig för din son Jesus Kristus. Hjälp oss att se att han är den som öppnar porten till det liv som aldrig dör. Amen. Så får vi alla högt och gemensamt be den bön som Jesus själv har lärt oss. Fader vår som är i himmelen, helgat var det ditt namn, tillkomme ditt rike, ske din vilja så som i himmelen så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag och förlåt oss våra skulder så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse utan fräls oss ifrån ondo, ty riket är ditt. Och makten och härligheten i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid och fred. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Så får vi sjunga igen tillsammans och då får vi sjunga psalm 297, Härliga jorden. Thank you.
Så Stickan Anderssons musikaliska favorit detta Stardust med musik av Hoagy Carmichael. Och nu Stallbrödernas hyllning till Stickan Andersson, Miller Schmidt. Kära broder Stickan, din plats står tom hos Stallbröderna. Men stalllyktan ska alltid lysa över ditt minne. Vila i frid. I och med detta så börjar nu defileringen förbi Stickan Anderssons kista.
Stickan Anderssons livskamrat Gudrun Andersson och barnen med familjer inledde defileringen. Det är någonstans mellan 200 och 300 vänner som finns i Jakobs kyrka, så defileringen kommer att ta ganska lång tid. Vi är med under en del av den här i Sveriges Televisions utsändning. Det har varit en annorlunda begravning där schlagertoner och schlagertexter har ljudit i kyrkan tillsammans med psalmer och sakralmusik. Ungefär den blandning som var självklar för Stickan Andersson. Ordkonstnären från Hova i Västergötland som så småningom nådde hela världen med sin musik och sina artister. Det är en överdådig blomsterprakt här i Jakobs kyrka, och vid kistan är det framförallt röda rosor och vita liljor. Familjens och Stickans egna favoriter. Kungaparets blomsterhyllning till Stickan Andersson. Stora delar av artist-Sverige som nu tar farväl av Stickan Andersson, textförfattaren som blev en promotor, skivbolagsägare, musikförläggare och en populärmusikens entreprenör kan man väl kalla honom för.
Eva Dahlgren och Eva Attling, två av många, många artister som har på ett eller annat sätt haft med Stickan Andersson att göra, som tar farväl av honom vid båren här i Sankt Jakobs kyrka i Stockholm. Vi har varit med om begravningsgudstjänsten för Stickan Andersson, musikförläggaren, entreprenören och musikälskaren som avled den 12 september. Stickan Andersson kommer att vila i familjegraven som finns på Djurgården. Vi säger tack för oss.